Välkomna till Riksutställningars debattel. Behöver svenska museer fler volontärer? Allra först vill jag tacka er alla för att ni har röstat i frågan när ni har kommit in i lokalen. Jag heter Hedvig Weibull, jag är kulturjournalist och jobbar till vardags på Kulturnytt i P1, där jag bland annat följt den här frågan under året. Och på scenen har jag med mig två lag som ni ser. Det är det röda laget. Det är det stoppljuslaget. De säger nej till fler volontärer på svenska museer. Och så har vi det gröna laget. Ja, vi behöver fler volontärer på svenska museer. Nu tänkte jag att vi ska blicka några decennier framåt i tiden. Året är 2040. Du har promenerat ner till Nationalmuseum på Blasieholmen. De automatiska svängdörrarna har öppnats. I entrén står en ung kvinna och visar vägen till olika utställningssalar. I en av dem finns en mängd datorer uppställda, donerade av något företag, där du när som helst kan chatta med konstspecialister runt om i världen knutna till museet. I en annan sal har vi en expert, en formgivare som kan allt om 1900-talets olika plastsorter. Alla du möter är där och är volontärer. För att de brinner för att förmedla kulturarvet. Solen skiner. Vi föreställer ett annat scenario. Åskmoln på himlen. Nationalmuseum har inte fått mer än någon procents uppräkning sedan 2014. Löneutvecklingen har inte riktigt hängt med. Nyanställningar är mycket sparsmakade. Och om du är en konsthistoriker eller konservator så förväntas det av dig att du gör minst 3 års obetald insats för museet innan någon anställning ens kan komma på tal. Och det betyder att unga människor som söker sig till kulturen måste komma från bemedlade bakgrunder för att överhuvudtaget ha råd. Det här med att kulturen ska överbrygga klassklyftor känns lite 2013. Nu vill jag att ni vänder er till en grunne i publiken och diskuterar, eller frågar lite kort. När kom ni senast i kontakt med en volontär i kulturlivet? Har ni någonsin gjort det? Och vad var det? Vad hände då? Kommer ni ihåg? Ja, och nu får jag be om er uppmärksamhet igen. Det var bara för att värma upp er lite grann och få er att prata lite. Nu tänkte jag att man också kan fundera över vad är egentligen en volontär? För det är ju en sån fråga som dyker upp när man pratar om vilka man möter i kulturen som jobbar ideellt eller som är där som volontär. Och idag kommer vi att prata om personer som är obetalda, jobbar gratis på svenska kulturinstitutioner och i synnerhet museer. Vi kommer inte att prata om personer som är medlemmar i föreningar. För där kan det vara alla som någon gång har tränat på Friskis och Svettis räknas in till de miljontals människor som tillhör civilsamhället och är med i föreningar och utför aktiviteter. Och vi kommer inte heller prata om praktikanter som går en utbildning och som gör en insats eller får arbetserfarenhet. Utan vi talar om personer som är obetalda, jobbar frivilligt på en svensk på ett svenskt museum. För kulturministern är saken klar. Hon vill ha in fler volontärer, samtidigt så saknas begreppet volontär i arbetsskyddslagstiftningen. Så var lämnar det svenska museer? Riksutställningar som ordnar dagens debatt är såklart helt neutrala i frågan, men har som uppdrag att ta upp samtidsfrågor som, och diskutera dem så att man kan bidra till att utveckla det svenska utställningsmediet. Våra debattörer, de är till vardags synnerligen nyanserade med förmågan att ta in många olika perspektiv. Men idag är de här för att driva en tes. Och det betyder att de kommer ha en hållning. Och det betyder inte att lag nej tycker illa om volontärer. Och det betyder inte heller att lag ja går i kulturministerns ledband. Det betyder bara att de är här för att driva en tes var. Allra neutralast är förstås jag som är moderator. Efter dagens debatt så kommer vi servera en lunch. Och sen kommer en buss gå tillbaka till hamnplan 12.30.
Och nu har jag en till fråga till er i publiken som jag vill att ni ställer till er andra granne om ni har en annan granne. Och det är, finns det en utmaning med att ha volontärer på ett museum? Och vad består i så fall en sån utmaning? Kan ni komma och tänka på någonting som skulle kunna vara en Det här är en fråga som vi kommer bära med oss hela dagen, hela förmiddagen och diskutera på, vrida och vända på. Och det kommer gå till så, det här debattlet, att vi kommer höra de 6 paneldeltagarna och de har varsitt anförande som är 4 minuter långt. Exakt, vi kommer klocka dem. Och därefter har vi vår eminenta domare Camilla Eriksson och sen hör vi paneldeltagarna igen som har, och då har de vardera 2 minuter på sig att prata, alltså då måste de vässa sina argument till max. Lag ja, Lars Amreus, riksantikvarie, varsågod. God morgon. Jag vill börja med att ta med er på en liten resa. Vi ska till World Museums i Liverpool därför att jag vill att ni ska få träffa Tom. Tom var runt 60 år då jag träffade honom, det var där för ett par år sedan. Tom påminner en hel del faktiskt om jultomten. Fårat ansikte, vitt skägg, till råga på allt iförd en klarröd bläser. Mycket vänligt ansikte stod han och hälsade besökarna välkomna och såg till att de kom rätt i det här museet. Till utställningar, till toaletter, till café. Och det behövdes, ska ni veta, därför att det här museet, World Museum i Liverpool, är ett sånt här gammalt museum med en stor entréhall och utgångar åt alla håll. Det var egentligen inte förrän jag började prata med Tom som jag insåg att han inte var en vanlig museianställd. Jag ska gå rakt på sak. Tom var helt enkelt inte riktigt lika begåvad som du och jag. Tom hade levt ett liv som på många sätt skiljer sig från ditt och mitt. Nu levde Tom på någon form av social benefit, vilket förmodligen räckte för att hålla honom vid liv, men egentligen var för lite att leva på. Men leva, det gjorde Tom när han tjänstgjorde som volontär på det här museet ett par dagar i veckan. För det syntes på hela honom. Det syntes på hur han stod. Det syntes på hur han log och på hur han rörde sig, att Tom, det var en man med en uppgift. Det gick inte att ta miste på den stolthet och den glädje som Tom utstrålade över sin uppgift att få ta hand om museets besökare och få dem att känna sig välkomna. Så Tom, det var en man med en mission, en man med självkänsla och stolthet. Jag har arbetat på museer i många år. Jag har varit ordförande i Riksförbundet Sveriges museer. Jag har verkat rätt mycket på den internationella arenan runt om i Europa. Och jag förstår ärligt talat inte varför nej-sidan fullkomligt vrider sig som maskar och nästan slår knut på sig själva för att få ideellt arbete och framstå som någonting fult och oönskat. Och det just på museerna, där det verkar gå så bra på så många andra håll i samhället. Är ni ens medvetna om att Sveriges 1439 arbetslivsmuseer med 12 miljoner besökare per år drivs nästan helt och hållet utav ideella krafter? Och varför skulle det då vara så omöjligt att pröva volontärverksamhet på andra museer? Vad är ni egentligen rädda för? Är det att besökarna ska ha det för bra på våra museer? Är det verkligen för att Tom skulle ta jobbet av andra museianställda? Vilka jobb nu det skulle vara? Eller handlar det kanske om att volontärerna på något sätt riskerar att befläcka det upphöjda och isolerade kunskapstempel som ni tycker att museerna bör vara? Jag vet inte. Men någonstans handlar det inte bara om vad volontärerna kan göra för museerna. Det handlar också om vad museerna kan göra för volontärerna och för samhället. Det handlar om att vara öppen för människors vilja att bidra, för kreativitet, engagemang. Och det handlar ytterst om att få människor att växa. Därför att där människor växer, där växer också framgångsrika samhällsinstitutioner. Jag har egentligen bara en fråga till röda laget. Och den här vill jag att ni svarar på. Varför vill ni ta ifrån Tom hans röda bläser?
Varför vill ni ta ifrån Tom hans stolthet och hans glädje? Och varför vill ni slänga ut Tom ifrån museet? Tack. Tack så mycket, Lars Amreus. Ja, du jämför ju här med den stora djupt rotade volontärverksamheten i Storbritannien. Det kanske är värt att notera att i vintras kom statistik som visade just hur stor den är. För den brittiska regeringen har ju så bekant skurit ner på anslagen till motsvarande kommunerna. Och det har inneburit stora slag mot kulturlivet. Och en sammanställning från i vintras visade att antalet volontärer på biblioteken var fler än antalet anställda. Lag nej. Magnus Reuterdahl, arkeolog och ledamot för förbundsstyrelsen DIK. Varsågod. Hej. Jag har en liten annan infallsvinkel än Lars. Och jag tycker att när man kommer till museer så är det viktigt att museerna står för kontinuitet, expertkunskap och mångfald. Och det är viktigt att de genomlyses av professionalitet i alla led. Om och hur och i vilken omfattning som man kan, som volontär kan vara ett komplement till verksamheten måste avgöras på museerna och inte någonting som ska avgöras av politiker eller departement. Det finns också en ekonomisk faktor att ta del i det här. Det är att det kostar att ha volontärer. Det är inte någonting som är gratis för museerna. Man måste kunna ta hand om volontärer på ett bra sätt och man måste planera verksamheten. Det här är någonting, det finns många bitar som problematiserar den här biten. Det är kostnader, det är att mycket av museiverksamheten idag är uppdragsfinansierad. Och där är det inte särskilt lätt att få in volontärer på ett naturligt sätt. Jag jobbar som arkeolog och i den delen så kan man se en hel del av de här problemen. Vi jobbar inte som Indiana Jones gör och ut och letar skatter. Och vi sitter inte heller med en pensel i jorden i ett lugnt tempo och gräver fram någonting. Utan vår verklighet är stora maskiner, högt tempo i samband med byggprocesser. Och där finns det uppenbarligen en mängd risker för de som är med på en arbetsplats om man inte har utbildning och kunskap om det. Om man istället tittar på att använda volontärer som guider eller värdar på museer så finns det andra problem. Och en stor del är att, som Lars, att man inte är helt säker på om man möter en anställd eller om man möter en volontär. Man kan inte vara helt säker på var kommunikationen kommer ifrån. Och det här är några av problemen på att få in volontärer i verksamheten. Men sen finns det ett antal arbetsrättsliga obesvarade frågor som kan vara problem och som kan leda till konsekvenser för såväl volontären som för museet som tar emot volontären. Vilket ansvar har till exempel museet för arbetsmiljö, försäkringar, rehabilitering när man kommer till volontärer? Vilka krav på lojalitet och ansvarstagande kan museet ställa på volontären? Vad händer om någonting går fel? Vad händer om någon känner sig diskriminerad? Om någonting går sönder? Om det uppstår en besvärlig situation på arbetsplatsen, mobbing eller om det till och med uppstår våld på arbetsplatsen. Vem bär då ansvaret? Vem har ansvar i olika led? Till detta kommer en undersökning som Jantli utförde förra året där man kan se att det finns en oro bland de museianställda. Volontärer ska konkurrera ut den fasta personalen eller den utbildade personalen. Det finns en risk att i den pressade ekonomiska situationen är att man ersätter fast personal. På grund av detta så har DIK som ett av få fackförbunden tagit fram en policy för hur man bör jobba om man tar in volontärer. För att volontärer kommer att finnas i verksamheter. Där en av de viktigaste punkterna är att volontärer inte får ersätta utbildad personal och bedriva ordinarie verksamhet. Att kulturinstitutionens verksamhet ska genomsyras av professionell kunskap, kompetens och kvalitet. Och att innan beslut om att anlita volontärer görs så bör samråd ske med fackförbunden. Vi kan se att kunskap är nyckeln till kulturmiljöns betydelse i samhället och dit finns det inga genvägar. Och för att nå dit så är det viktigt att man inte ersätter den fasta personalen med volontärer. Tack, Magnus Reuterdahl. Ja, det behövs onekligen resurser för att organisera volontärer liksom all ny personal. Det är också kulturministerns idé att man ska
investera i det för att på det sättet kunna avlasta museipersonalen kanske lite. Sånt som fyller på luftfuktare eller Twitter och Facebook eller lite andra sociala medier. Ja, vem vet. Lag, ja, Niklas Lundblad, samhällspolitisk chef Google. Varsågod. Tack. Jag ska börja med att erkänna mig en gång att jag är ute på djupt vatten. Jag kan inte så mycket om museivetenskap, jag kan inte så mycket om museer även om jag älskar att gå på dem. Min kompetens ligger om långsiktig teknisk förändring, det är det jag jobbar med på Google. Och försöka se hur den förändrar samhällen. Men jag ska ändå göra så här, tänkte jag att jag ska erbjuda er två argument från historien, två från framtiden som jag tycker ger skäl till ett obetingat ja till volontärer på museum, och sen ska jag erbjuda en liten personlig reflektion på slutet. Börjar vi i historien så är det faktiskt instruktivt att se var ordet museum kommer ifrån. Det är en latinisering av museion som betyder säte för muserna. Muserna, som ni vet, de var ju barn, det var ett oklart antal barn där. Till och med Zeus och Mnemosyne, en väldigt modern familj alltså. Och barn till Zeus och Mnemosyne är alltså barn till makten och minnet. Vilket är rätt intressant. Det är museer också. Museer är ständiga förhandlingar mellan makten och minnet. Och volontärer är faktiskt en sorts demokratigarant i den förhandlingen. För att se till att vi inte tappar bort de mångfald och perspektiv som finns i samhället. Det andra historiska argumentet handlar om hur museerna uppstår på 1700- och 1800-talet. Då är volontärer ett naturligt inslag. Många av samlingarna kommer från privatpersoner. De tas över av det gemensamma ägandet, och det dubbla uppdraget att både bevara och tolka materialet är någonting som utförs gemensamt. Vad vi har sett under de senaste 100 åren är faktiskt ett fall i just det deltagandet som är onödigt och som vi faktiskt kan ändra på. Det är naturligt för museer att vara platser där volontärer och vi alla gemensamt deltar i kunskapsprojektet. Om vi sen då vänder blicken mot framtiden så är det ju så att den nya tekniken möjliggör för fler av oss att ta del i det gemensamma mänskliga kunskapsprojektet på ett sätt som är spännande. Precis som beskrevs här med Lars, spännande för Tom och spännande för oss också. Vi ser det överallt i vetenskapen i övrigt, borde se det i museerna också. Jag ska ta ett enkelt exempel. Det finns ett projekt inom astronomin som heter Galaxy Zoo, där man har samlat miljontals bilder av galaxer. Det går inte att automatiskt klassificera de här olika galaxerna, men det går att göra med hjälp av människor. Och astronomerna, som skulle ha tagit tiotals år att göra det här arbetet själva, har nu rekryterat 150 000 volontärer som gör det tillsammans med dem. De har gemensamt med dessa medborgarvetenskapsmän klassificerat över 50 miljoner galaxer, och det har publicerats över 40 peer-reviewed papers om detta tillsammans. Museerna är en precis lika viktig del av kunskapsprojektet. De borde också kunna dra nytta av den här enorma kapaciteten som lösgörs med tekniken. Till syvende och sist handlar det om vad museerna vill vara, tror jag. Forskaren Nina Simone, som skrev en bok som heter The Participatory Museum, skriver att om museer ser till att förvandlas till deltagande lokala miljöer där människor kan engagera sig i komplexa idéer, så kan de bli själva de motorer i det mänskliga kunskapsprojektet som driver förändringen framåt. Så min personliga reflektion. Min farfar samlade på pennor. Han jobbade på SLT Svanström som butiksbiträde hela sitt liv. En dag fick en intendent på Tekniska museet nys om det här. Ringde farfar och frågade om han ville ställa ut pennorna, och det gjorde farfar. Och jag minns fortfarande farfars blick när han höll upp det här gulnande klippet där privatmannen Erik Lundblad förevisade Knutskrift. Och hur fantastiskt stolt han var. Han var stolt inte bara över att vara volontär, utan han var stolt över att hans samlande, hans kunskap hade ansetts värdig att upptas i det gemensamma kunskapsprojektet. Tack. Tack, Niklas Lundblad. Då ska vi gå till lag med Annika Olsson, genusvetare på Stockholms universitet. Varsågod. Tack så mycket. Ja, vem kan vara nej mot fler volontärer i kultursektorn? Det verkar ju faktiskt helt idiotiskt. Att inte ta chansen att nå ut till nya grupper, kartlägga galaxer, ta hand om Tom, ge människor meningsfull sysselsättning också, som både lag jag här och kulturministern har påtalat. Ja, det verkar faktiskt smått befängt, skulle man faktiskt kunna säga, att stänga ute människor som vill engagera sig. Att säga nej till de där ideella krafterna som behövs för att vi ska klara den här enorma utmaningen som står framför oss.
Och dessutom, vem kan argumentera mot att kunskapen är gemensam eller mot att det finns massa människor där ute som kan agera som demokratigaranter? Ja, saknar vi då i lag nej allt vett, eller är vi bara ett gäng bakåtsträvande bitterfitter? Jo, könsaspekten är faktiskt central här. Det är inte byggsektorn vi debatterar här idag, och könsfördelningen här i ringen är inte en slump. Man skulle ju lätt kunna tro det, men ni vet faktiskt bättre. Det vet jag. Ni vet att vi säger nej för att vi kan vår historia. Och ni vet att vi säger nej för att vi vet hur samtiden ser ut, och att vi säger nej för att vi har en vision om en bättre framtida värld. Det vi säger nej till är inte engagemang eller kreativa krafter eller gemensam kunskap. Det vi säger nej till är statsreglerat oavlönat frivillighetsarbete. Kultursektorn, varav en stor del faktiskt återfinns inom museernas eller universitetssektorn där jag är verksam dagligdags, bärs idag redan upp av ideellt arbete. Vi skriver artiklar gratis eller i princip gratis, är redaktörer gratis eller i princip gratis, ordnar konferenser, föreläser, guidar internationella gäster gratis eller i princip gratis. Ja, ni förstår poängen. Allt det här gör vi faktiskt frivilligt engagerat för att vi tror på det vi gör och för att vi tror på varandra, kulturen, vetenskapen, litteraturen, demokratin. Skälen är säkert lika många som vi är frivillighetsarbetare, men drivkraften är sällan ekonomisk. Den här enorma kraften och potentialen som finns här borde uppmärksammas och nyttjas genom förbättrade villkor för människor inom kultursektorn, inte sämre. Så vi säger nej för att kunna säga ja till gemensam kunskap och engagerat arbete. Vi säger nej för att kunna säga ja till alla de här kunniga, erfarna och engagerade människorna som varje dag samlar, bevarar, undersöker, förmedlar och ställer ut. Vi säger ja för att kunna säga, vi säger nej för att kunna säga ja till museerna som öppna, icke-kommersiella institutioner i samhällets och demokratins tjänst. Vi säger nej för att kunna säga ja till kulturen som en dynamisk, utmanande och obunden demokratisk kraft. Vi säger nej för att kunna säga ja till en framtid där alla har möjlighet att delta i kulturlivet. Alla här, vi här och alla där ute. Och där kreativitet, mångfald och konstnärlig kvalitet präglar samhällets utveckling. Sverige och svenska museer behöver inte fler volontärer, utan fler inkluderade och engagerade medborgare. Därför säger vi nej. Vi säger nej för att kunna säga ja. Tack så mycket. Tack Annika Olsson, och tack för att du tar upp könsaspekten här. Det kanske är på sin plats att nämna att den svenska volontärbyrån som hittills förmedlar 36 000 volontärer varje år gör en statistisk undersökning bland dem. Och statistiken från 2012 visar att en överväldigande majoritet av volontärerna är kvinnor och att många återfinns i gruppen 15-29. Men det är bara 12% av dem som jobbar med kultur, och av det kanske man kan dra slutsatsen att kvinnor jobbar mer gratis än män generellt, och då kanske en generell genusfråga snarare än en fråga om volontärskap på svenska museer. Vem vet? Lag ja! Lars Anders Johansson, kulturansvarig på Timbro. Varsågod! Som ung punkare skolades jag i do-it-yourself-andan. Anarkister som vi var misstrodde vi både staten och kapitalet och ville inte gå i någons ledband. Och istället för att sitta ner och klaga på att ingenting hände var vi tvungna att ta saker och ting i egna händer. Så vi arrangerade våra egna konserter, turnéer, gav ut fanzin och så vidare. Och på så sätt växte en hel subkultur fram ur helt frivilliga insatser. På det här viset håller miljontals människor på aktivt inom kulturlivet i Sverige. De är inte bara passiva mottagare av sånt som andra skapat, utan de skapar själva. De arrangerar, de spelar musik, de skriver, de spelar teater, målar, dansar. Ja, ni vet, allting sånt. Och det är de entusiasterna som är de verkliga bidragsgivarna till det svenska kulturlivet. När man lyssnar på svensk kulturpolitisk debatt så får man gärna intrycket av att kultur, det är sånt som finansieras via skattemedel.
av olika institutioner. Det är bara de pengarna som man pratar om. Men faktum är att merparten av kulturlivet finansieras helt frivilligt genom biljettköp, skivköp och så vidare och genom frivilliga arbetsinsatser av det här slaget. De här människorna som arbetar gratis inom kulturlivet gör det av många olika anledningar. De gör det för att de ser det som en kreativ hobby vid sidan om sitt ordinarie arbete. Eller de gör det för att de har professionella ambitioner. Professionella ambitioner där de vill jobba inom den kommersiella kultursektorn eller inom den offentligt finansierade kultursektorn. Och då är det här gratisarbetet att betrakta som en investering. På samma sätt som vilken företagare som helst investerar tar en risk. Av alla som utbildar sig till skådespelare eller musiker eller någonting annat i det här landet så är det bara väldigt, väldigt få som kommer ut på de stora scenerna och som kan försörja sig på det de har utbildat sig till. Ändå är så många beredda att ta den här risken. Inom den offentligt finansierade kultursektorn så är man skeptisk mot dessa gratisarbetare. Det finns en misstro mot att någon vill upplåta sin arbetskraft gratis. Precis som inom alla skråväsenden så vill man värna om sina egna privilegier. Ve och fasa om någon på sin fritid skulle vara beredd att göra det som skattebetalarna annars skulle få betala dyrt för. När kulturministern flaggade om att man skulle verka för fler volontärer inom museivärlden eller inom kulturlivet i stort så började det mullra inom den offentligt finansierade kultursektorn. Kulturministern hade sneglat på England, detta amatörkulturens förlovade hemland. På de brittiska öarna finns det knappt en buske eller en vägkrök som inte har en egen amatörteater eller folkdansförening. Men det finns också andra områden där britterna brädar de flesta andra kulturfolk. Både kommersiell kultur och det som slarvigt brukar benämnas finkultur. Även på museiområdet är britterna världsledande. I grund och botten handlar det här om hur man ser på statens roll i samhället. Om man ser staten som någonting som ska ta ansvar för hela samhället eller någonting som ska betraktas med sund misstänksamhet. I Storbritannien finns en månghundraårig frihetstradition där staten har haft uppgift att främja frivilliga initiativ snarare än ta hela ansvaret. Och det är ju den frivilligheten som kulturlivet spirar. Det är inte för inte som den intressantaste kulturen oftast uppstår i form av motrörelser, helt och hållet bestående av frivilliga insatser, medan de privilegierade, mätta och dästa, motarbetar dem för att se om sina egna privilegier. Tack så mycket. Ja. Tack Lars-Anders Johansson. Det är intressant att du tar upp Storbritannien som exempel här. Även du gör det. Den nuvarande brittiska regeringen gick ju till val 2010 på idén om the big society. Alltså att det större samhället som är civilsamhället och företagen skulle ta mer ansvar och staten skulle bli mindre. Och man kan ju notera att den brittiska regeringen också valt att skära ner på bidragen till Arts Council England, alltså ungefär motsvarande kulturrådet fast med mycket större befogenheter på 30% mellan 2010 och 2014. Och här i Sverige så finns det statistik som visar att nära hälften av alla konstnärer har tackat nej till att medverka i en utställning för att de inte haft råd. Lag nej, Karin Torasdotter, programchef Arena Idé, varsågod. Tack så mycket. Så den borgerliga kulturministern vill ha volontärer på våra statliga museer. Hon säger att hon vill skapa delaktighet. Och jag tänker då på Schlingmanns lista. Schlingmanns lista var en lista med ord som skickades ut till aktiva i Moderaterna. Den skickades ut därför att man visste att ord är politik och orden har makt över oss. På listan så kan man läsa att man ska säga förbättra, inte förändra, mångfald, inte privatisering, och man ska säga människor, inte individer eller medborgare. Delaktighet och volontär står inte med på listan, men känslan dröjer sig kvar. Vad är det hon vill och vad är det hon säger? Jag funderar lite på vad andra reformer som den här regeringen har gjort.
De återinförde entréavgifterna på våra statliga museer vars frånvaro hade ökat och breddat besöksgruppen. Den genomförde läxrut som gjorde det möjligt för föräldrar som har råd att anlita betald läxhjälp till sina barn att sen få dra av detta och på så sätt sänka sin skatt. Den har infört avdragsrätt på gåvor till ideella organisationer så att människor som vill ge pengar kan byta en gåva mot sänkt skatt. Jag menar att den här regeringen systematiskt flyttar ansvar från stat till individ i syfte att minska statens åtagande och sänka skatterna. Det här förslaget dyker upp samtidigt som vi har en allt tuffare arbetsmarknad med fler i osäkra anlitande former. Det går inte att bortse ifrån att det finns tecken på att etableringen på arbetsmarknaden går långsammare och arbetsgivares krav på meriterad arbetskraft driver fram olika former av gratisarbete. Som så många andra så får jag till mitt arbete förfrågningar från människor som vill göra praktik. En del inom ramen för sin utbildning, men många av dem är faktiskt arbetslösa eller F-skattare utan uppdrag. Som Erika som skriver till mig. Hon har dubbla examen men inget jobb och erbjuder sig att arbeta gratis. Jag ringer upp henne och vi talar om vad det är som jag har. Ett stimulerande arbete som jag får betalt för. Och det hon har, en fantastisk CV och en desperation över att inte få arbeta, inte kunna försörja sig. Medelklassens och överklassens barn har alltid vetat att de kan skaffa sig meriter genom att utföra gratis arbete. Och de har haft råd att göra det. Nu vet många vad som förväntas för att vara anställningsbar. Oavsett om man har råd med det eller inte. Och de är inte barn, de är vuxna människor som känner en press att visa framfötterna för att få in en av dem på arbetsmarknaden. När olika intressen sammanfaller så ska man vara uppmärksam. I fallet med volontärer på statliga museer har vi en regering som vill minska statens åtagande. Vi har pressade ledningar och personal på museerna som säkert har en genuin vilja att nå fler. Och vi har människor som är i behov av att skaffa sig meriter. Medvetet eller omedvetet så blir volontären en bricka i spelet om det gemensamma åtagandet. Den som ställer upp som volontär ska aldrig avkrävas ansvar för den här utvecklingen. Det ansvaret måste vi alla ta gemensamt. Tack Karin Thorasdotter. Jag nämnde tidigare volontärbyrån och deras årliga undersökning som bland annat visar på volontärernas motiv. Och där kan man konstatera att 75% av de svarande säger att främsta skälet att man volontär är att man vill göra nytta för andra. Medan 30% svarar att man vill skaffa sig meriter och kontakter. Och 17% svarar att man vill sysselsätta sig medan man inte gör något annat, inte har något jobb. Men som sagt, det är bara 12% av de här som jobbar med kultur. Så kanske är det så att kulturarbetare hittar andra sätt att jobba gratis. Camilla Eriksson, dagens retoriska domare och retorikexpert. Vi har nu hört om 6 paneldeltagarna. Vad tycker du om deras prestationer? Ja, så där rent generellt så är de ju förberedda, vilket man verkligen ska vara när man är retoriker. Ni vet, en retoriker som är riktigt väl förberedd, där märks det inte alls. Och tyvärr märks det lite hos några av dem. Det här innan till läsandet distraherar och gör att de inte riktigt skapar kontakt med publiken. Vill du att jag tar dem en för en? Jag gör gärna det. Är det någon särskild som försöker finta oss? Finta bort oss eller... Har de några särskilda angreppsvinklar, anfall eller är det defensivt? Ja, om vi börjar med Lars. Han tar ju med oss på den här resan. Vi får träffa Tom med den röda bläsen. Men Lars verkar inte särskilt engagerad själv, eller hur? Han är lite så här, bla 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 bla. Så. Ni vet att jag också är anställd för att göra ett hårt jobb här nu. Jag såg chocken i era ögon. Det var hård. Ja, det är faktiskt meningen. Ja. Han är fri från manus i början och det här är betydelsefullt därför att då kan ni börja gilla honom, vilket jag upplevde att ni faktiskt gjorde nu. Du har också en väldigt behaglig röst och det kommer flytande. Det här patoset i din gripande historia kommer dock inte fram i dig. Så. När han sen byter och pratar om
nej-sidan? Är ni ens medvetna om? Här vill jag ha mycket hårdare ton från din sida. Det är lite sådär, du står på en scen, spela ut. Ge lite förakt i rösten. Är ni ens medvetna om? Är du med? Ja. Sen i slutet, där knyter du ihop det snyggt. Där människor växer, där växer framgångar. Framgångsrika samhällsinstitutioner. Ni hörde hur han byggde ihop meningarna, eller hur? Och just innan det så gjorde han också, vi ska inte tänka på vad volontärerna ska göra för museerna, utan vad museerna ska... Ni hör den amerikanska politiken, eller hur? Det är lite detal, lite klimax. Han ställer frågor, vilket gör att ni börjar svara i era huvuden. Men återigen, det här direkta engagemanget. Vi får se hur det går i repliken nu. Ja. Sen har vi då Magnus. Koppla lite så här i början till det som just är sagt. Så, men du läser alldeles för mycket innantill och du läser för fort. Jag har läst manuset innan. Jag hör ändå inte vad han säger ibland. Var det någon flera av er som kände likadant? Ja, där ser ni. Hela din argumentation är också väldigt logos-fokuserad. Alltså det som är nytta för människor. Och vi tror att vi är så logiska, men vi är ju så logiska som människor. Och om man inte väcker känslor, då händer det inte särskilt mycket. Vi förstår, du är smart, du har koll. Men jag kände inte så här, nej! När du pratade. Så. Sen kommer vi då till, ska vi se. Sen har vi Niklas som är van att prata inför publik. Som inte överhuvudtaget står vid det där bordet som ni har. Utan som står väldigt lösa leder med kroppen och dina händer. Och hela din kropp hjälper dig i din, det du säger. Men du pratar också för fort. Och jag förstår, det är liksom en klocka som tickar. Men vi har bara hört den ticka en enda gång idag. Eller hur? Så ni har alla liksom krympt er lite för mycket. Jag tycker om när du pratar om den grekiska mytologin och att det är barn till makten och minnet och snabbt går in på att det är det museer gör, att de är garanter för kunskap och så. Och jag tycker väldigt mycket om hela exemplet, evidensia heter det på retorikiska, kring det här Galaxy Zoo med 150 000 volontärer. Det är ju en förutsättning för att det där ska göras, det är fantastiskt. Men det är inte riktigt det vi pratar om här idag. Så ditt exempel där är lite för långt bort från dagens verklighet. Det är också ditt exempel med farfar, som ju naturligtvis väcker känslor. Men att han har en samling som han ställer ut, det har ingenting med volontärarbete på museer att göra. Tycker jag. Sen har vi, förlåt, det är förvirrande Annika när man antecknar. Annika Olsson för. Har vi väl sen, där. Tror jag. Annika, alltså det här är dagens bästa anförande, eller hur? Grymt att ta in en tredjedel av tiden bara genom att kommentera vad som just är sagt och bygga in det. För när du gör det, då underminerar du deras ståndpunkter på ett väldigt effektivt sätt. Vi säger inte nej till Tom, vi säger inte nej till Galaxy-projektet. Vi säger inte nej till ideella krafter som behövs. Vem kan argumentera mot att kunskap är gemensam och att det är grund och garant för demokrati? Nej, det är klart att hon inte gör, känner ni då. Och sen så går ni in helt manipulativt och bara... Ni kände det, va? Ja. Ni vet bättre. Vi säger nej för vi vet av erfarenhet och ni bara... Ja. För nu har hon börjat få er att nicka. Ni gillar henne. Så. Och sen så kör hon en väldigt effektiv ramsa. Vi säger nej för att kunna säga ja till. Och så matar hon på den. Ser ni att hon tittar på klockan då? Jag är helt övertygad om att hon hade fler. Vi säger nej för att kunna säga ja till. Men hon avgränsar sig för att tiden går. Också väldigt proffsigt. Så. Och sen så kommer hon in att vad det handlar om är ju de här fler inkluderande medborgarna. Därför säger vi nej för att kunna säga ja. Kände ni liksom så här frossa attacken på kroppen där? Det gjorde i alla fall jag, så jag tycker att det var fantastiskt bra. Så. Sen hade vi Lars, Anders. Inte bara hade du ett budskap om punkare, utan du var punkare på scen, eller hur? Han går fram lite aggressivt, så här, helt orytmiskt, fläker lite ut sig över scenen och punkare, do it yourself. Jättebra engagemang i din början och sen tappar du lite. Så.
Men du har bra och tydlig röst. Jag tycker om liknelsen du gör mellan gratisarbetare som investerar i sin framtid på samma sätt som företagare investerar. Jag menar, någon gång så startar vi och många startar själv. Det är också ett risktagande när man jobbar. Sen tycker jag om din semiotiska balans, alltså orden som du använder, vad har de för laddning? Du säger att det mullrar inom offentlig sektor och det är ju ett sånt där ord som väcker känslor i oss och vi kan antingen hålla med dig eller inte. Det är lite så här alienerande om de inte är med på din linje, men det är ett bra ord att nyttja. På samma sätt som du säger att i varenda vägkrök så har de folkdans och teaterföreningar. Och är det så att det är en vägkrök som har det, då får vi bilderna av att det finns ju precis hur mycket som helst. Så du får mycket sagt genom få ord när man väljer orden rätt. I grund och botten handlar det om hur man ser på staten. Här är du jättetydlig med vad det är som är ditt budskap. Och det blir då lätt att antingen säga ja till dig eller säga nej till dig. Och sen har du en uppmaning på slutet. Din timing är helt perfekt för vi hör tickandet. Och när vi hör tickandet är det 10 sekunder kvar. Så absoluta bästa tajmingen på hela dagen hittills. Och sen har vi då Karin. Som jag måste säga, jag skulle tycka det var helt underbart att lyssna på Sommar i P1. Men det här är inför publik. Och du kan inte läsa skriftspråk väldigt fokuserat när du står på en boxingarena. Så vad jag vill att du gör inför replikskiftet är att du är mer spontan och pratar med publiken. För när du tappar kontakt med dem, då kommer de inte att rösta som dig. Är du med? Det är väldigt mycket patos. Dels det här när du tar Schlingmanns lista som ju är väldigt provokativ. Så. Därför att där inser man ju att ord faktiskt är makt. Och det är det. Någon som säger någonting annorlunda, jag säger bara, jag får censurera mig för jag sitter i en mick nu. Du nyttjar orden väldigt, väldigt väl. Så bara kör hårdare i replikskiftet här nu. Ja. Vad tycker ni då? Lars frågade vad vi är rädda för och jag ska berätta vad jag är rädd för. Jag är rädd för att kulturministern tycker att det är okej att villkora min närvaro på museet. Jag är rädd att hon vet att jag älskar museer och att jag kommer att ställa upp. Jag kommer att ställa upp där precis på samma sätt som jag ställer upp i massa andra sammanhang i mitt liv. Och jag vill ha ett annat förhållningssätt till museet. Jag är i första hand deltagare på museet. Jag säger deltagare därför att det är så vi benämner varandra i folkbildningen. Folkbildningen som står fri ifrån statlig inblandning och där deltagarna deltar frivilligt i sin eget kunskapssökande. Fritt och frivilligt. Det är så som jag ser på mig själv som medborgare som deltar på museet. Men kulturministern, hon föreslår att jag ska kunna lägga min tid på museet på att utföra obetalt arbete och då går någonting sönder. Saken är den att kulturministern ska skita i vad jag gör på museet. Jag vill gå där och njuta och förundras och lära mig och tänka och tycka kanske att någonting är skit. Att det är tråkigt och det har hon inte med att göra. Jag behöver inte kulturministerns klåfingriga idéer om vad jag ska göra på museet. Det kan jag tänka ut själv. Tack Karin Torasdotter. Lag ja, Lars Anders Johansson, varsågod. Häromåret kom det en avhandling från Jönköpings universitet som hade undersökt vad som hade hänt med alla de musiker som spelade i punkband under den första punkvågen i Sverige 77-82. Resultatet var häpnadsväckande. Alla de här punkarna, eller genomsnittet, var mycket framgångsrikare, mer högavlönade, hade bättre jobb, bättre positioner. Många var egenföretagare än genomsnittet i samma åldersgrupp. Frivilligarbetet lönade sig med andra ord i längden. Alla skråväsenden har genom historien värnat om sina egna privilegier med mer eller mindre drastiska metoder. Ordet sabotör kommer från franskans sabot som syftar på de träskor som
franska hantverkare kastade in i maskinerna som introducerades under industrialiseringen, helt enkelt för att man ansåg att effektiviseringen av produktionen hotade deras arbetstillfällen. I Storbritannien kallades motsvarande rörelse för luditer. När nu delar av den offentligt finansierade kultursektorn rasar mot introducerandet av volontärer, så är det inte effektivisering som man fruktar, utan man fruktar lönedumpning. Att människor ska använda sin fritid till att göra saker som gör deras egna avlönade arbeten överflödiga. Men det är en obefogad oro, för kulturlivet är inte ett nollsummespel. Det finns inte en begränsad mängd arbetsuppgifter att utföra inom kulturlivet. Det är inte så att den enas insatser tar möjligheterna från den andra. I Storbritannien så ser vi ett exempel på där en enormt stor amatörkultur inte utesluter en kommersiellt framgångsrik populärkultur eller en stor offentligt finansierad kultur. Ju fler som är aktiva i kulturlivet på alla nivåer, desto bättre förutsättningar för en stor och livaktig kultursektor. Tack, Lars Anders Johansson. Lag nej. Annika Olsson, varsågod. Tack så mycket. För 100 år sedan så var Sverige faktiskt ett ojämlikt, ojämställt, odemokratiskt samhälle där fler än 5% hade emigrerat till USA för att nå frihet, jämlikhet och rättvisa. Vi var ett land där kvinnor saknade allmän rösträtt. Vi var ett land där samma jobb gav lön efter kön och där gifta kvinnor var omyndiga. Vi var ett land där homosexualitet var brottsligt och patologiskt. Och vi var också ett land där tillgång till utbildning och kultur berodde på kön och klass. Då var det en massa människor som klev fram och sa nej, nu tar vi inte det här längre. De sa nej till fortsatt förtryck. Och de sa nej till ojämlikhet och orättvisa. Och de sa nej för att kunna säga ja till frihet, jämlikhet och rättvisa. De sa nej för att kunna säga ja till ett demokratiskt samhälle som bygger på alla människors kunskap och erfarenhet. Och som ger alla människor möjlighet att delta eller inte delta. Av samma skäl säger vi idag nej. Vi säger nej för att kunna säga, ja, vadå? Ja. Vi säger nej för att kunna säga ja till ett framtida Sverige där alla har möjlighet att delta i kulturlivet. Eller inte delta. Och där kreativitet, mångfald och konstnärlig kvalitet präglar samhällets utveckling. Sverige behöver inte fler volontärer. Jag upprepar det igen. Sverige behöver fler engagerade medborgare. Därför säger vi nej. Vi säger nej för att kunna säga ja. Tack så mycket. Tack Annika Olsson. Lag ja. Niklas Lundblad, varsågod. Tack. Så, jag ska fatta mig rätt kort. Jag tror att det är så här att vi är fast i en falsk dikotomi. Vi tror att vi måste välja. Och vi upptäcker det ifall vi ställer oss frågan, vad är motsatsen till volontär. Under det ordet ligger en serie spänningar. Spänningen mellan professionell amatör, spänningen mellan gratisarbete och avlönat arbete och nu till och med spänningen mellan höger och vänster. Helt plötsligt så förvandlas det här till ett jätteval som involverar alla de detaljerna. Och det tror jag är fel. Jag tror vi kan säga ja till volontärer på museerna utan att säga nej till professionalitet. Jag tror vi kan säga ja till volontärer på museerna utan att säga nej till avlönat arbete. Och jag tror vi kan säga ja till volontärerna utan att bry oss om vad kulturministern tycker eller vad vänstern tycker. Det handlar helt enkelt om bara att säga nej till ett elitistiskt slutet kunskapsprojekt. Tack. Ja. Tack så mycket. Niklas Lundblad, då ska vi se. Magnus Reuterdahl, lag nej, varsågod. Ja. Jag har varit inne igen på egenskapad kultur, att man skapar sitt eget arbete och jobbar gratis. I det fallet så ser jag inte något större problem. Då pratar man för sig själv, man pratar för sin egen sak. Man är ansvarig för det man gör. Men i ett museum så är museet ansvarigt för vad som sägs, vad som förs ut. Och då är det inte helt lika lätt. Där kommer vi det problemet om en volontär på Twitter, på Facebook eller
som guide eller värd säger någonting som någon uppfattar som fel, någonting som man uppfattar som diskriminerande, och där man kommer i en situation där någon ska bli ansvarig. Vem tar det ansvaret? Är det museet som tar det ansvaret? Eller den personliga volontären? Och hur löser man det? Samma sak kan vara om man hanterar föremål som är ömtåliga eller som är känsliga som går sönder. Vem är det som ansvarar för det föremålet? Är det museet eller är det volontären? Om det är en anställd person så finns det en tydlig lagstiftning. Det finns ett skyddsnät som hämtar upp. Det finns försäkringar. Det finns fack som har juridisk kompetens och kan hjälpa till. Och här är det viktigt att ska vi ha volontärer så måste det här vara tydligt reglerat. Man måste veta vad en volontär är. Man måste veta när och vem som ansvar för olika delar i den här varianten. Och med det tänkte jag lämna er med ett par frågor. Det är volontärer, varför då? För vem är volontärerna? Är de för sig själva eller är de för museet eller är de för staten? Och vad får vi egentligen ut av volontärer? Är inte risken att vi får in de grupperna som vi redan har? De som är intresserade, de som är med i vänföreningar, de som finns runt museerna. Är det bland volontärerna vi kommer hitta de nya engagerade grupperna, de som inte har hittat till museerna innan? Jag tror att vi kommer behöva fundera lite grann på om och hur vi använder volontärer. Tack. Tack så mycket, Magnus Reuterdahl. Slutligen, Lars Andreus, lag ja. Tack. Hörrni, det finns ett retoriskt knep som man tar till när ens egna argument tryter. Det är oerhört effektfullt. Vad är det då? Jo, man svartmålar någonting. Man slår knut på sig själv för att tala om hur oerhört förödande en förändring kommer att bli i framtiden. Eller hur? Och vi har hört det. Vi har hört det här idag. Vi har hört hur våra museer kommer att utarmas. De kommer att fyllas av volontärer som gör den ordinarie personalens uppgifter 2040. Det finns ingen plats för oss som har en utbildning om det här. Det finns ingen plats för kompetens, utan det är plats för amatörer. Vi har hört hur föremålen kommer att gå sönder, hur försäkringarna kommer att ställa till enorma problem på museerna framöver. Otroligt effektivt. Och nej, Karin. Kulturministern kommer inte att knacka på din dörr klockan 2 på natten, släppa ut i ditt hår till närmaste museum, sätta din skrubb och tvinga dig utföra volontärtjänster. Volontär betyder frivillig. Det är nyckelordet. Vi vet alla att olika system, olika saker och ting kan missbrukas. Är det problemfritt med volontärer på museerna? Nej, men det är det ju inte. Det vet ju alla vi. Såklart inte. Men låt oss tillsammans då uppmärksamma eventuella missbruk, eventuella avarter. Men låt inte det bli ett argument för att våga prova någonting nytt. Säg ja till mångfald, säg ja till nya möten och säg ja till nya möjligheter på våra museer. Släpp in volontärerna! Tack, Lars Andreus. Ja, nu har ni hört dem och ni har hört dem igen. Och nu är det dags att rösta igen. På era stolar har ni röstningslappar, ja och nej. Och Nadja och Pernilla går runt i lokalen och samlar in dem och ska sedan räkna dem. Alltså för oss som lyssnar så blir det mycket enklare att förstå exakt vad det är de talar om. Och det kan kännas jobbigt för individen som måste bara ha en enda åsikt. Det sitter ju lite akademiker på scenen och hur brukar de jobba? Å ena sidan så, men å andra sidan så. Det funkar inte särskilt bra i det här direkta anslaget i det samhället vi lever i. Det tar ju flera år för dem att doktorera till exempel. Jag menar, vad handlar det om? Därför blir det så bra i ett sånt här format. För vi får tre personer som tydligt säger ja. Och de säger ja på olika sätt. Vi får tre personer som tydligt säger nej. Också på olika sätt. Men återigen, för individen är det lite jobbigt. Som att jag hoppar på Magnus och säger, men du kör bara logos. Det är bara nytta. Det växer inga känslor. Men när han och de andra två i laget har gjort sitt. Så har ju ni fått en bättre bredd på ja och nej argumentationen. Eller hur? Ja. Vad tycker du, blev de bättre efter din retoriska coaching?
Hjälpte det? Självklart. Inte minst så såg vi någon som var uppenbart frustrerad och smällde ner papperna och verkligen engagerat uppmanade i slutet. För det är ju det, vi vill ha en uppmaning när, som det sista. Vad vill du att de som sitter och lyssnar på dig ska tycka, tänka, känna, göra när du slutar prata? Och det gjorde ju Lars alldeles superligt. Men är det här teknik att polarisera så här liksom grön och rött hårt? Är det tekniker man kan använda när man tar debatter på jobbet eller hemma? Är det liksom en användbar teknik? Ja, men jag tycker att det funkar ypperligt även om man är själv som gör det. Ni kan tänka den här debatten när ni sen ska gå iväg och argumentera för högre lön på jobbet. Jag menar, ta till exempel, vem var det som gjorde det? Annika var det. Som gjorde det här anti-caset mot sig själv. Så ni börjar känna så här, nej men jag tycker om henne. Hon verkar rimlig och relevant. Jo, nej, men det kan man ju tycka att här ska jag sitta här och argumentera för min egen högre lön. Men jag tänker så här, vem skulle annars göra det? Därför den fackliga representanten kanske inte riktigt känner mig. Och jag tänker, vi kan bara prata lite förutsättningslöst. Eller hur? Ja. Så att, eller när ni är hemma med er partner eller barn eller någon annan som ni bor tillsammans med som, ja, ni vet, stoppar in smörkniven i kylskåpet. Eller inte skruva på tandkrämstuben eller trycker mitt i eller något sånt där. Då kan man ju faktiskt också ta lite såna här lätt orimliga argument och blåsa upp det hela. Så blir det lite kul för träningsskull. Finns det några risker med att polarisera hårt? Ja, det gör ju det. Man tas ju kanske inte riktigt på allvar. Därför att om du är stenhård åt ett håll, då visar du ju på att du inte riktigt har koll. För det finns ju alltid motargument mot din sak. Och det är bättre rent sådär krasst att bemöta det. Jag brukar kalla det för att vaccinera. Då brukar man förstå poängen. Man tar upp någonting svagt mot argument mot din sak. Det ger ju ingenting att ta upp det allra bästa motståndarna har, eller hur? Det är ungefär som Fight Club. Du sitter och slår dig själv sönder och samman. Det gör andra så bra åt dig. Utan ta någonting svagt. Så du menar att man ska liksom motsäga ett av motsägarens mildare argument? Ja. Det låter lite farligt det där. Nej, du är väldigt abstrakt. Du tar det ganska snabbt. Då har du sagt det så den som lyssnar förstår att du har lite koll på att det finns andra som tycker annorlunda. Mm. Men de kommer inte ihåg vad du säger, för du gav dem ingen minneskrok. Utan de bara känner i kroppen att hon sa någonting om, och ja, nej, men jag tyckte väl att det lät rimligt, så att nej, men jag går på hennes linje. Vad tycker du om lagens prestationer? Har du någon favorit? Vad skulle du tippa? Ja, jag har ett lag som jag tycker har varit tajtare och som har nyttjat de retoriska möjligheterna bättre som grupp. Medan det finns ett lag som individuellt har gjort riktiga topprestationer. Mm. Och nu vet ni vilka, eller hur? Tycker du att de har varit samspelta? Att de liksom har lyckats täcka in spelplanen mellan sig? Nej. Vad skulle de ha kunnat göra bättre då? Det bästa hade varit om de hade suttit ihop och bestämt sig för att det här är argument som vi alla står för. Och sen delat upp dem mellan sig, men inte strikt så att en kör nytta, en kör känslor och en kör det här mer trovärdiga. Utan att de hade valt några aspekter var från alla delar av skalan. För vi vill ha alla tre. Vi vill känna trovärdighet i den som pratar, att den vet vad den... vad det handlar om. Vi vill att känslor ska väckas och vi vill få någonting så vi kan säga så här, jo, men vi är rationella i alla fall. Tack så mycket, Camilla. Nu tror jag alldeles bestämt att vi har ett resultat. Nadja och Pernilla ska nu komma på scen och ge oss det. Är ni spända? Är det många som har bytt åsikt? Ja. Titta där, vad spännande. Då vill jag först ha före. Och det är, då var det 73% som var för volontärer på museer och 27% som var emot. Och efter debatten. Så hade faktiskt nej-sidan gått upp. Men inte vunnit. Men gått upp till 35% och ja-sidan hade sjunkit till 65%. Ja,
Där ser man. Är det här resultat av goda argument eller god argumentation? I det här fallet så tycker jag att det är en kombination av båda. Där framförallt Annika kan ta åt sig en stor del av äran, tror jag. Vad tycker publiken? Var det Annikas argumentation som gjorde det? Du som svarade att du hade bytt åsikt, vad var det som fick dig att byta? Å ena sidan och andra sidan. Å andra sidan, precis. Ja, men idag har vi verkligen polariserat en fråga. Nu är det tid för er att gå ut och komplicera den. Varför inte börja med en lunch som serveras här i huset? Men allra först så, eller till sist så ska vi välkomna upp på scen Riksutställningars generaldirektör Staffan Forsell för några sista ord. Tack och tack Hedvig, fantastiskt. Och tack debattalisterna och ni interaktiva publik. Det här tycker jag, ur mitt perspektiv som har stått här bakom, har varit jättelyckat. Jag blev tillsagd prata inte för mycket och samtidigt blev just tillsagd maten har inte riktigt kommit än. Så att maten, vi kommer att servera maten trappa upp som ni alla välkomna efter vi lämnar här. Då går man upp för trapporna så går vi ut och sen äter vi mat. Och efter matens slut när man känner att man vill lämna så går den buss 12.30 ner till hamnplan igen. Men när jag ändå står här kan jag då berätta varför vi gör det här, Riksutställningar. För Riksutställningar har sedan 2,5 år tillbaka ett helt nytt uppdrag och det handlar om primärt om global omvärldsbevakning och vi spanar på det som kan stötta svensk utställningssektor med teknik, med metoder, med politik, med ekonomi, vad som händer ute i världen och föra hem de tankar och visioner som vi tycker är spännande som vi ser där ute som inspirerar andra länder och förhoppningsvis kan det också inspirera våra kollegor i Sverige. Och en av de saker vi spanar på är faktiskt format. Så det här är ett format vi har hittat i England som vi tyckte var spännande och vi fortsätter leta. Så ser ni några spännande debattformat som ni har hört eller sett, tala gärna om det för oss. Vi provar det gärna här i Almedalen. Med detta så återigen tack allihopa och tack för att ni tog er tid. Och vi ser er nästa år igen efter lunchen som vi börjar.